jag har ett hjärta som slår förränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. God kväll och hjärtligt välkomna till Försnack Sirius. Vi sänder live här från Studenternas inför IK Sirius allsvenska möte mot Varberg. Vi ska snacka upp matchen här lite grann. Jag heter Joakim Malmberg och med mig idag har jag ingen mindre än Ian Sirelius. Hur är läget med dig? Jo, men det är bra, tack. Härligt. Haft en bra dag? Mycket bra. Ja. Hur är känslan inför dagens drabbning? Nej, men det ska bli kul. Sirius är inne i en bra form. Har spelat bra fotboll och jag tror på 3 poäng idag på hemmaplan. Hur är det med nerverna när man står vid sidan om? Du är ju, det vet ju alla, du är ju gammal spelare och så här. Nu står du utanför, är det... Ja, men jag kan säga, det är ju faktiskt mer nervigt att sitta på läktaren och se matchen än vad det är när man spelar. För då är man ju så inne i det. Så att, det är ganska jobbigt att sitta och kolla emellanåt. Speciellt när Sirius leder och det är inte så långt kvar av matchen. Då är det extra pirrigt. Ja, välkommen till vår sida av det kanske man kan säga. Till supporternas sida av det här. Nu vet du hur vi har det. Idag ska vi snacka en stund med Sirius huvudtränare Henrik Rydström och sen träffar vi även Sirius naprapat Anton Hagberg där vi får läge att höra oss för lite grann kring den fysiska statusen i truppen och det blir ju spännande kan man säga. Vi har även en tittarfråga där ni där hemma kan vara med och tycka till och idag undrar vi vem ni tror vinner den interna poängligan i år. Just nu har vi ju Acke i topp tätt följd av Vecchia, Sugita och Said. Tror ni att det kommer ändra sig? Gå in och tyck till och så redovisar vi resultatet i slutet av den här sändningen. Nej, jag ska inte fråga dig vad du tror för då påverkar vi resultatet för mycket. Du får säga i slutet om det var ett väntat resultat eller inte. Det var några veckor sedan vi hade äran att ha dig med här i Försnack Sirius, Ian. Inför den här omgången så låg Sirius 6:a i den allsvenska tabellen. Nere på 8:e plats nu, men övre halvan ändå. Och vad har du att säga om såväl spelmässigt som resultatmässigt så här långt? Nej, jag tycker att spelmässigt så har Sirius fortsatt spela väldigt bra fotboll. De har fört matcherna, haft väldigt mycket boll. Sen så har vi haft lite problem just i slutet av matcherna och jag tycker också att vi har tappat lite onödiga poäng på lite slarvigt försvarsspel. Men spelmässigt jättebra och det har varit otroligt kul att se Sirius i år och man har fått många kommentarer från folk som håller på andra lag att Sirius spelar riktigt bra fotboll. Jag var faktiskt på Söder här i helgen och drack några öl med några bajare och de var väldigt imponerade över Sirius fotboll. Så att det är ofta man hör det nu att Sirius spelar väldigt fin fotboll. Ja, det var en match där det luktade 3 poäng för Sirius och oerhört bra spelmässigt ut mot Hammarby. Men som du säger, det har varit lite slarv i försvarsspelet ur ett spelarperspektiv. Hur hanterar man sånt som individ och i en grupp om det är liksom billiga misstag? Och är det lätt hänt att man börjar liksom skälla på varann? Och... Nej, men alltså, vi tittar ju alltid på matcherna efter i omklädningsrummet och analyserar alltid såklart målen. Hur vi släpper in dem, på vilket sätt vi släpper in dem. Och sen så går man igenom hur vi ska kunna liksom göra det bättre. Och självklart så... Så är det liksom vissa detaljer man tränar extra på då, som man kanske då har släppt in mål på. Så då tränar man på det under veckan och försöker göra det bättre. Jo, men man kan ju inte träna på liksom uppenbara misstag. Nej, men det är såklart uppenbara misstag, där är ju bara liksom, då får man väl släppa och gå vidare liksom. Och det är väl precis som du säger, mer liksom kollektiva grejer som man kan träna på, hur man står i försvarsspelet och vem som tar position och vem som tar yta och sådana grejer. Men just så här, individuella misstag är ju såklart svårt att träna på, utan det är upp till spelarna liksom och inte tänka för mycket på det heller utan kunna gå vidare och släppa det och ta nästa match. Mm. Finns det någon i laget som är bra på att peppa de andra i det där som du ser? Ja, men det finns många bra. Framförallt är det väl kanske de äldre spelarna som försöker peppa laget och liksom inte grotta ner sig för mycket. Nej, man måste ju gå vidare. Så är det ju
idrotten bygger på misstag, det är ju så. Det är små misstag som avgör matcher, så det är alla gör misstag på plan hela tiden, så att det gäller att se det så kanske. Ja, men det är väl en del av det också, att vara elitidrottare, att vara duktig på precis. Att... man lär sig att hantera dåliga insatser och prestationer med att gå vidare och göra en... Det är ingen som kommer ihåg om man gör en dålig match här, om man har gjort två bra matcher, så att det är lite så man får tänka kanske. Nej, man hoppas de repar sig, de som har varit inblandade i sånt där då. Varberg ligger 2 poäng efter i tabellen och är en nykomling som ändå har imponerat på många så här långt. Vad är din bild av Varberg? Jag pratade faktiskt, jag har inte sett alla Varbergs matcher. Däremot så känner jag en kille som spelar i Varberg, så jag hörde lite med honom nu. Och han sa ju det att deras styrka i år har ju varit att de har ju sprungit mest av alla lag och liksom verkligen jobbat stenhårt. Och sen har de faktiskt växlat mellan olika formationer och olika spelare, så att de har verkligen roterat mycket och de som har liksom inte spelat lika mycket har ju kommit in och gjort det bra liksom. Så att, men framförallt så springer de väldigt mycket och kämpar, och sen så spelar de ju emellanåt ganska rakt och slår mycket långt och försöker få fast bollen högt upp. Det där med rotation är intressant. Det har varit mycket snack om rotation av naturliga skäl kanske med det tajta spelschemat, och det har verkligen varit en het potatis i årets allsvenska. Varberg, som du säger, är väl de som kanske har roterat allra mest och fått ganska mycket snack om att de har vågat ställa ut B-uppställningar även mot kvalificerat motstånd och så här. Sirius å andra sidan har roterat ganska lite, men återigen ditt för detta spelarperspektiv, hur är det här med rotation? Hur kan man ta det? Alltså hur tar man själv som spelare? Som spelare är det alltid okej att sitta på bänken om man får en förklaring eller att man har en dialog med tränaren, så det tror jag är viktigt, så att man inte känner att man kanske har gjort några bra matcher, sen helt plötsligt så är man på bänken och så går man och funderar på varför man är på bänken. Där är det ju bra att man har en dialog med tränaren, så att det har aldrig varit något problem att kanske sitta och vila någon match om man har fått höra då att du sitter på sidan nu kanske för att vi vill vila dig och spara dina ben så att du kan vara pigg till nästa match. Så att det är nog mycket en tränarfråga där, att man har en bra dialog med gruppen och med spelare och försöker liksom också peppa de som inte spelar så mycket. Jag ser att idag äntligen, hittills, än så länge i alla fall, är chatten igång. Du kan väl kika lite om vi har fått in några roliga frågor därifrån medan vi presenterar kvällens första gäst då. Sirius huvudtränare Henrik Rydström. Välkommen till Försnack. Tjena. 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 Hur är läget? Ska stå här, eller? Det blir toppen. Ta lite social distansering. Ja, det är skönt. Här. Det är skönt. Du, hur är läget med dig här efter en miniturné förra veckan? Har du kallat? Ja, men det var en miniturné. Vi var iväg måndag till fredag kväll, så det var kul och bra och intressanta fotbollsmatcher. Och för mig personligen så var det kul att få vara neråt mina hemtrakter Blekinge, men det hör ju inte till saken egentligen, men det var en bra turné. Resultatmässigt får med sig 2 kryss kan man säga, eller får med sig. Det var väl, känslan var väl att vi tappade ju ledning i båda matcherna och att det hade kanske kunnat vara mer. Vad är din känsla? Ja, det är klart att man var besviken utifrån den bemärkelsen. Men det är ju sådär när man gör en analys i efterhand, så tittar man på de bitarna och folk blir så oerhört fixerade vid om man gör mål eller släpper in mål, vilket är själva poängen med fotboll. Så jag fattar ju det är inte det, men... Men tar man Elfsborg till exempel, vi gör i många bitar en riktigt bra första halvlek, leder med 3-1. Kommer ut lite tveksamma i andra halvlek, de gör 3-2. Efter det tar vi över igen. Ett individuellt misstag till 3-3, efter det tar vi över igen. Jättebra fotbollsmatch från vår sida. Läser man UNT så tycker de det är katastrof i andra halvlek. Men det är så det funkar. Mjällby tycker jag också i många avseenden är bättre än vad jag kände i stunden. Vi var lite trötta i den matchen. Men det är ju rätt naturligt. Så att ja, vi kunde vunnit. Vi kanske borde vunnit en match och kryssat den. Nu gjorde vi inte det, men vi gör många bra saker. Det där är väl också alltså jag som ändå klassar mig själv som en supporter till Sirius och sitter på helspänn under matcherna. Det går ju ganska snabbt att höja förväntningarna när det har sett så pass bra spelmässigt den här säsongen. Så man kanske hade varit supernöjd med 2 kryss på en bortaturné förra året. Nu vill man helt plötsligt för att det ser bra ut ha mer. Ja, men vi har pratat lite om det i gruppen. Att det som när du är bra, och vi har varit bra i många avseenden, det är att man börjar jämföras med topparna. Och vi har haft några riktigt liksom höga toppar.
Men sen är det ju, är det där vi är, är det vår liksom normaltillståndet vi är? Jag sa det till spelarna nu på genomgången att vi har precis påbörjat den här resan. Liksom. Vi har varit igång 6 månader. Jämför med Varberg så har de en grupp som har varit igång flera år liksom, med samma tränare. Och det kan vara på gott och ont det där. Liksom. Men vi liksom har ju så många utvecklingssteg att ta. Jag är glad att det sett så bra ut som det gjort hittills. Men jag liksom värjer mig från snack om liksom Europaplats och liknande. För jag tycker inte det är relevant. Däremot så ska vi se till att de här höga topparna, att det är inte bara höga toppar utan att våra lägre stunder blir bättre än vad de har varit. 2027 är vi alla nöjda med om det blir Europaspelet eller vad är det du brukar säga? Ja men exakt, det är så, exakt. Nej men en analys som jag har sett när man har lagt örat mot rälsen i liksom supporterled är ju att Sirius helt plötsligt är väl känslan är ett av allsvenskans yngsta lag. Kan det finnas någonting i ändå att det liksom saknas lite rutin när man ska in och stänga en gnetig borta match mot Mjällby liksom? Ja men det tror jag. Jag menar förra året kunde minsa jag, alltså vi visste till exempel Lian här, så alltså behövde vi den här erfarenheten. Han kom in och stängde det han behövde stänga, eller så startade han och kunde spela fast att han kanske på försäsongen inte hade haft en klockren försäsong, gå in i premiär mot Kalmar och gör det skitbra. Det är klart att då behöver du erfarenhet och spelat innan. Men det är ju det enda sättet att få det är ju att spela också. Ju. Men tittar man på vår startelva så är det klart att Hjalmar Ekdal har inte gjort några allsvenska matcher innan premiär mot Djurgården. Adam Hellborg har inte gjort många allsvenska matcher. Acke har aldrig gjort en hel säsong. Etcetera. Så nej, det därav att vi ser varje möjlighet till att faktiskt utvecklas och bli bättre. Sen förstår jag att folk utifrån tittar, ja nu vann de inte den matchen eller det blev oavgjort där eller någonting. Ja, men kan vi bli bättre successivt? Det är vår tanke hela tiden. Du är sugen igen på att gå in och stänga lite match. Ja, kan du? Man saknar ju när man sitter här och kollar matcherna och hoppar in, det gör man absolut. Eller starta. Du startade många också, det är inte bara att hoppa in. Eller du kanske menar hoppa in på planen. Hoppa in när man sitter här och kollar. Ja, jag förstår. Dagens match då, vad blir viktigt för Sirius för att bärga 3 poäng idag? Varberg är ju ett lurigt lag. Jag är mycket bättre än vad många inbillar sig på förhand och vad många fortfarande tror. De kan spela på så olika sätt. Och har verkligen köpt det som Jocke Persson och tränarteamet vill. De kan skicka långt och bara slåss om andra bollar, men de kan också spela. Jag tror att de kommer försöka köra liksom. De har många offensiva spelare i startelvan och kommer nog, skulle jag tro, försöka gå kanske lite längre och trycka tillbaka oss. Och det är en utmaning för oss att hantera det och få tag i bollen och sen attackera på dem. Men jag tror det kommer bli en rock'n'roll match. Man gillar ju det någonstans som åskådare och är lite som tränare med. Många matcher i Allsvenskan hittills har varit liksom rätt, jag ska inte säga tråkiga, för man spelar på det sättet man vill, men det är rätt stängt och man prioriterar bara ligga kompakt. Men jag hoppas att vi kan fortsätta och liksom köra rock'n'roll idag. Ian, har du några nycklar som du har tänkt på inför den här matchen? Nej, men det är extra kul när jag säger rock'n'roll match här. Då hoppas man ju på mycket mål. Är det någonting som Sirius kommer kliva högt idag och stressa dem högt upp i banan och jag tror att det kommer att vara en svängig match, för det är väl det som kanske förknippas med rock'n'roll fotboll. Ja, men jag tror det. Sen så har ju vi en ambition att kontrollera med vårt bollinnehav och det har vi kunnat göra i många matcher. Det hoppas jag vi kan göra idag med, men Varberg har liksom en skicklighet, så de kommer kunna liksom vara tuffa mot oss. Men när det gäller mycket mål så, och kliva högt så... Det jag och Theo försöker göra är att titta på vilka egenskaper vi har hos våra spelare. Och tar vi Steff och Suggi, Mo, de är skickliga på att liksom vara klivande. Jag vill inte hålla tillbaka Steffo. Han är ju som en frustrande liksom vildhäst. Och Suggi, om vi går ut och tränar dagen innan match, jag får ju ta av han planen, för han vill ju bara pressa liksom. Så, nej men nu får du sitta vid sidan av. Det är ju annorlunda mot förra året. Men har vi inte dem att tillgå så kommer försvarsspelet antagligen se annorlunda ut. Det är det som avgör. Är det några speciella spelare i Varberg som man ska ha ögonen på idag? Så jag tycker de är liksom ett hårt jobbande lag. Och
det som är kul att se med dem är hur de då kan hantera dels ett bollinnehav när de vill det, även om det är, jag tror Kalmar är det lag som har minst bollinnehav, och sen är det Varberg om man tittar på de här omgångarna. Men, och Varberg är det lag som har näst mest långa bollar också, men de gör det med en tanke, de går liksom till vissa ytor och där är de många spelare. Och sen jobbar de ju i alla situationer, så att jag skulle snarare framhäva kollektivet liksom, som är inspirerande. Jag försöker ju lära mig av de andra lagen och tränarna, och det finns ju massa grejer vi kan lära oss av Varberg. Nu var du inne på det lite grann och drog den anfallslinjen kanske, men dagens startelva, vill du dra den lite snabbt? Ja, men vi har Adam Ståhl till höger, eller som wingback, och vi har Aki till vänster, och sen så har vi en treback, jag glömde målvakt, Jono, för fortsatt förtroende, Visconsi, och sen så, nu blandar vi, Jono i mål, treback kan vi ta då, med Tim, Hjalmar och Kalle, och sen Ståhl till höger och Aki till vänster. Elias och Nahom centralt, och sen de tre där framme, Steff och Mo Sugi. Just det. Du sa det, vi ska se förtroende för andra matchen idag. Vad ser du av hans förtjänster som målvakt? Ja, han är väldigt kommunikativ, pratar mycket, styr, positiv. Vi ville ha det. Lukas åkte på några liksom lite käftsmällar. Lukas kommer tillbaka snart, det är jag övertygad om. Han gjorde en superträning igår. Och det är viktiga saker i det. Men Jono gav oss energi, och det vill vi fortsätta att spinna på helt enkelt. Eller energi, vad fan är det? Men han pratade och fick backlinjen att känna sig trygg. Härligt. Jag har två frågor här från tittarna här. Dels undrar om status på Sam. Jag tror... Sam får ju Hagberg här snart, ska vi säga också. Ja, vi kanske ska rikta den till... Vad sa du? Hagberg ska gästa här. Nej, men Sam ska vi inte räkna med i år. Nej. Allt han kan göra på fotbollsplanen i år är en bonus. Tyvärr. Så det är oerhört trist för han själv. Trist för oss, men framförallt för han själv. Sen slutligen är det några som undrar också om hur det ser ut med Österholm. Andrea? Ja. Han var med i truppen nu när vi var iväg, och du vet ju, han är ju väldigt positiv och inget är något problem. Så vi ville ha med han i truppen när vi var iväg. Han har gjort 25 minuter U21, så han behöver stegra den tiden efter att ha varit borta ett år. Men kommer nog successivt bli aktuell här framöver. Okay. Jättebra, tack för att du kom hit och tack. Lycka till idag. Ja. Tre poäng. Heja Sirius. Lycka till. Ja, nu kom vi in lite här, lite tråkiga besked som inte jag hade fått så här tydligt tidigare, att allt med Sam blir ren bonus idag. Men vi kanske får anledning att prata mer om det när vi får in nästa gäst här, Sirius Naprapat, Anton Hagberg, välkommen! Tjena, tjena! Ställ dig här nära micken. Detsamma. Ja, välkommen till Försnack Sirius för första gången, kul att ha dig här. Ja. Du, Sirius Naprapat som sagt, igår skrev klubben i sociala medier att alla spelare utom Sam då var uttagningsbara till dagens match. Det är vi inte så bortskämda med i den här klubben de senaste åren. Vad är det som har... Jag har på skolan hela tiden, så man hoppar in någon gång. Ja, du tänker så. Ja. Nej, men vad är det som har hänt? Nej, men det är väl en kombination av bra förutsättningar man får med en ny arena och lite yngre... Hela spelaren med en bättre bakgrund därefter, såklart, och sen ett träningsupplägg som fungerar. Så, och det är framförallt kul nu då när det är en sån säsong som det är också. Det är nu det verkligen är, det ställs på prov och se liksom hur bra förberedda vi har varit och så. Och det tycker jag har visat sig att det har varit ganska bra då. Ja, men det är en ganska speciell säsong så, som du säger. Det pratas mycket om det tajta spelschemat samtidigt som Sirius då uttalat har en strategi eller en taktik som går ut på att springa ganska mycket. Ja. Du är inne på träningsschemat. Hur ser det ut egentligen? Alltså, man får ju försöka se efter varje individ också vad de har för bakgrund sen tidigare med skadehistorik och försöka anpassa det. Och det tycker jag Henke har varit väldigt bra på. Och också väldigt insatt och mån om att alla får en viss load, men att vi kanske inte behöver göra alltid exakt samma saker allihopa. Vi ser olika ut. Någon spelare väger 60 kilo, 1,60, 1,98 och väger 100 kilo liksom, och har andra förutsättningar och sådär. Så att det har varit väldigt mycket nu också freshness att se efter hur spelarna mår, och tycker jag att det är en ganska bra kommunikation och
ja, det funkar bra. Men framförallt förutsättningarna nu vi har där med Nordic Wellness och gymmet här uppe. Och även planen har ju varit superbra. Alltså till skillnad från tidigare år när man kom upp hit och i Tyjan också. Mm. Stå och kriga i ett omklädningsrum som jag liksom för Division 5 inte så... Nej. Motiverande alltid, och framförallt inte när du åker på det tyngsta du kan göra som spelare, och det är ju en skada liksom. Nej. Jag vill ha rätt förutsättningar. Ja. Ian, vad har du för inspel? Ser du någon skillnad? Ja, men jag tänkte fråga dig Anton, hur tycker du att träningsupplägget skiljer sig åt mot Kim och Tolle? Alltså, Kim och Tolle har skickat och tränat. De har ju tagit guld där nu. Mm. Så har även varit med Rickard i AIK innan då, så har varit med två guldtränare, så det har varit väldigt kul. Men största skillnaden är väl Henke. Jag tycker vi har fått nu med Theo också, som har varit med på ungdomssidan, att man kan plocka upp väldigt många bra lovande juniorer och involverat också hela liksom klubben, att vi tränar på samma sätt som Johan har fått en heltidsanställning som inte existerade tidigare, så att alla juniorer kör samma träning som vi kör i A-laget, och vi har blivit en mer sammanhållning i själva hela föreningen. Så att det är ju skitbra. Vi har plockat upp jättemånga bra lovande juniorer. Och framförallt att de får chansen. Det kan vara största skillnaden i antal juniorer du plockade upp till en A-lagsträning. För de satsar mycket på kvalitet och att det var vi spelarna som skulle göra det. Det skulle vara en tight grupp. Liksom. Så det var lite olika tillvägagångssätt. Strategi där. Ja. Vi fick lite tittarfrågor här innan som handlar. Nu halkar vi in på det här med Henrik, för de kom igen i livechatten. Men nu fick vi lite besked om att Sam Lundholm är bonus, om han kan vara med någonting i år. Vi fick även höra att André håller på att stegra upp då. Men en tredje spelare som var på tapeten här i kommentarerna innan är Jonas Lindberg, som kommer från en lång rehaperiod och finns väl med i truppen idag. Ja, men precis. Men det har ju varit hackigt där lite från honom. Så var han liksom borta där för lite förkylning, så han skulle komma tillbaka också. I det här att få komma upp i samma träningsmoment, och du ska hålla inför matchen och sådär, och lite lättare bakslag, men nu så är det bra och han är här idag så det är... Hur ser det ut då? Hur liksom långt ifrån är han? Det är klart man måste in i spel. Alltså, det är klart, alltså för en minuter här, sen är det ju mycket minuter han får av Henke och sådär såklart. Ja. Men han börjar ju se bra ut på träningarna och känner att det håller och litar på fötterna, och ja, det känns bra. Har vi någonting för chatten nu live igen också som har kommit in? Nej, det var lite frågor där just om Sam och om André. Och sen missade vi en fråga där med spelformation där till Henke. Den kom ju efter att Henke hade lämnat. Så. Vad var det då? Nej, men det var lite om man jämför 3-4-3 mot 4-3-3. Hur Henke tycker att de respektive systemen har fungerat bra. Vi sparar till Theo på torsdag. Ja, absolut. Men jag hade faktiskt förberett fem lite snabba här till dig, för de som är nyfikna på Sirius fysiska status. Exakt. Då tänkte jag alltså få en spelare som svar på varje då. Så snabbaste sprinten i Sirius 2020. Ja, det är Steffo. Steffo. Han är snabb när bollen är nära. Han kan komma upp över 35. Så okay, det är snabbt liksom. Ja, det är uppmätt, det är inte känslan. Nej, vi har GPS-system på alla spelare. Ja, just det. Ja, Steffo snabbast. Stark som en oxe. Daniel Jarl. Ja, ganska väntat han, kanske. Ja, han är grym på de här attackbikesen och där vi kör nu. Alltså, bra tryck i benen. Ja, härligt. Ja. Den här kanske inte är lite i utkanten av ditt område. Vassa armbågar. Oj. Ja, fan. Det skulle ju vara oschysst. Men vi är rätt många snälla killar, skulle jag säga. Ja. Det är få som gör något fult, skulle jag säga. Så det är svårt att säga någon. Ja. Det är en passning. Elias kan väl bli lite sur ibland, kanske. Elias kan inte gå som det går. Annars är det passning till Ola då, att vi behöver vassare armbågar. Kanske. Ja, det kanske är så. Mest hypokondrisk? Adam Hellborg. Adam Hellborg, varför det? Nej, men det... Han ringer på kvällarna och är nervös och vill ha en extra linda. Nej, men det är många också i åren när det kommer upp i början och man har inte riktigt haft någon att ty sig till och så. Man frågar lite extra, är det okej att känna så här eller liksom, hur ska det vara? Och, är lite osäker så här. Men han har kommit in, han blir bättre och bättre, så kanske dumt att säga han. Nej, men det är okej. Ja. Det är med glimten i ögat, kan man säga. Han är underbar så. Ja. Bäst kondis då, sista? Acke då. Acke? Eller Kalle. Båda två de var ju skitbra på det här jojo-testet vi körde i början av säsongen även en gång till. Så att... Ja, de är magiska. Verkar ju återhämta sig snabbt som helst också. Så lätta att förflytta sig. Känns som Sugita springer en del också, han kanske? Ja, men han är lite mer kompakt. Mycket muskler.
bra power liksom första stegen, men Aki är en sån här evighetsmaskin liksom. Ja. Det syns det i mätningarna om de har GPS på sig? Ja, så vi mäter ju alla sprints och det man kör då, så hänker ju ut efter mycket max-sprints och aktioner och att man kan sätta pressen liksom, och då vill vi ha spelare som håller för det och gör det jobbet också. Så. Just det, ja, spännande. Så det, och det har gått bra med dem. Och, ja. Ja. Ja, men stort tack för att du kom hit. Vi får väl säga fortsätt göra det du gör, för uppenbarligen så ja, ser det bättre ut skademässigt nu än på länge. Jo, och sen så ska det ju bli bra med Sam också. Det får ta sin tid ett tag, men allt innan året där i slutet är ju bonus. Liksom. Mycket frågetecken kring att han har varit i Holland, är han tillbaka i Sverige? Ja, han har varit där borta och kollat också. Men det finns ju ingen riktig quick fix för det problem som uppstått då. Och man tar hjälp utifrån och känner att man är trygg och får den hjälp man behöver. Så att man vet att man håller på med rätt grejer och får extra input in. Så att det är det som är så kul att jobba med det här jobbet också. För det är liksom, alla vill ju hjälpa en elitidrottsman. Så man blir verkligen matad med den bästa informationen man kan få och så att ha lärdom av det och ingen prestige. Nej. Så Sam får den bästa hjälp man kan få, det kommer att bli bra och det kommer vara skönt för honom att bara fokusera på att nu är det fokuserat på bara bli helt bra, ingen stress. Hur är fysiska statusen på Kennedy då? Ja, nej men, han är med varje träning, kör hårt. Skitbra, positiv ändå liksom, så här nu som det har varit, blivit knapert med speltid, men han är ju fysiskt redo i alla fall. Ja. Mm. Så, tack så mycket och lycka till idag. Tack. Fortsättning. Ha, bra, ha det gott. Ha det bra. Ja, snyggt. Mycket spännande info idag tycker jag. Mycket att ta in. Vi får väl anledning att återkomma och fortsätta analysera det här. Men bra info om Sam och få lite klarhet i vad han står. Du kanske hade koll, men det var nytt för mig i alla fall. Vi ska avsluta med att titta på lite resultat av tittarfrågan här. Som alltså rörde, vem tror ni kommer bli bästa poängplockare i Sirius 2020? Och alternativen vi hade var ju Acke som leder just nu. Och så tätt därefter har vi Steffo, Said och Sugi, yes, såklart. Vad har vi för tittarresultat? Då tror tittarna här att 56% har ju tippat på Steffo. Ja. Följt av Acke då på 33%. Just det. Sen är det ett litet hopp här till Said som har 7%. Just det. Sugita 2%. Ja. Så att Steffo vinner den omröstningen ganska enkelt. Var det någon som hade trott på någon annan? Ja, eller fick med? 2%. Sugita kanske är hårt straffad i den här omröstningen av att han faktiskt bara är på korttidskontrakt augusti så ut. Så kan det vara. Men ja, spännande. Mycket på Steffo som sagt. Han har ju sett otroligt vass ut. Det och synd när han gick ut skadad, men skönt att ha han tillbaka idag. Tack igen för att du var med och tack alla tittare. Nu är det dags att fylla på i glasen och snackskålarna och så hoppas vi på 3 nya poäng. Tack för idag. Sirius, hej!
Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta.